Hallå och varmt välkomna till Slow Music. Det vill säga det program som vi sänder nästan alla dagar mellan klockan 1 och klockan 2 här från Örebro konserthus. Med musiker från Svenska Kammarorkestern och även gästande musiker till konserthuset som vi har här idag. Jag kan redan nu annonsera att tyvärr så kommer att konserten på fredag utgå på grund av sjukdom för en av musikerna som skulle ha varit med där. Så att det blir idag på onsdag och på torsdag och sen ger vi oss för sommaren. Och till hösten hoppas vi att vi är tillbaka med vanliga konserter och en kanske lite mera coronavänligt liv. Men nu som sagt så ska vi ha musik och speciell musik, för det är musik ur Närkes-samlingarna. Och mer om detta kommer vi höra från Olof som kommer att presentera hela gänget här och den musiken. Men vi börjar helt enkelt med ett stycke. Och vad heter det här stycket? En välkomstpolonäs. Varsågod. Enjoy. Närkesamlingen är en underbar liten notbok i fickformat som jag höll i händerna för några månader sedan. Och det var en magisk känsla, nästan andlig upplevelse. Och det är väldigt roligt att många har börjat hitta den här boken allt mer. Och jag är en del av det. Och jag har flera vänner här runt mig som har spelat Närkesamlingen i mer eller mindre omfattning. Många väldigt mycket, precis som jag. Och den första gästen som jag då välkomnar upp är Göran Freddy Fredriksson, som är känd bland annat från Blåbergs Borduner. Mycket duktig sittenspelare.
En underbar liten polonäs i E-moll. De här polonäserna, menuetterna och kontradanserna har till största del inga namn ännu. Några börjar få såna här namn som folkmusiker gärna vill ge låtar när man spelar dem lite oftare. Men det är en process som pågår. Ett litet förslag på namn som jag tänkte ge till några av mina vänner här ute är en låt som min goda vän Alf Ekblad, som har betytt väldigt mycket för spridandet av Närkesamlingen, bland annat genom att dra ihop en grupp som träffas regelbundet för att spela låtar här ur. Han hittade när han lyssnade på en konsert som sändes från Tyskland. En polonäs som var väldigt lik en av låtarna i Närkesamlingen. Och han gjorde oss andra uppmärksamma på det. Det här var en bok som hittades hos en apotekare i Wittenberg. Och det här visar ju då hur de här låtarna från den här tiden. Närkesamlingen är från 1731 och har nedtecknats under några år under 1700-talet. Det visar hur låtarna har tagits med runt av militärmusiker, musiker, handelsresande kanske. Och den här låten då som finns i Närkesamlingen skulle jag vilja kalla för Apotekarpolskan. Får se om någon har någon invändning på det. Och vi gör ett litet set av det. Jag börjar med den och sen så är det en låt som har nummer 11 och en som har nummer 71. Det var nästan 1177. Så att då blir Apotekarpolska och nästan 1177. Thank you.
1731, ja. Det är ju samma tid ungefär som Händel, Bach, Vivaldi stod på sin topp. Kanske pikade de något senare, men det är nästan samma tid. Nästa polonäs som jag har bjudit upp, min underbara kollega Lasse Fager, är en polonäs som går i D-dur och på något sätt har många associationer till Händel. Därför tyckte jag passa det som introduktion till att senare spela med Örebro barock på tidstrogna instrument. Så det här blir då en liten introduktion med Lasse Fager med någon sorts Händel polonäs. Nu hälsar jag varmt välkomna till Anna Jansson, en kollega som är en av de favoritmedspelarna som jag har. Och ytterligare en underbar medmusiker, Carl Magnus Jansson, som håller till tvärs över gatan för oss som kan Örebro i Sankt Nikolaus kyrka. Och vi är också några av dem som håller på allra mest med gruppen Örebro barock. Nu kommer ett litet set med en lugn polonäs, en 16-dels polonäs i G-moll. Och sedan vill jag berätta lite grann om en person som har hjälpt mig och puffat mig lite grann åt ett bra håll vad gäller att leta efter den snabba sista delen i 1700-talets tredelade polonäs som ofta kallades serra. Och här är en liten låt som jag tror spelades som serra. Men till skillnad från en del andra äldre notböcker så står det inte någon gång serra i Närkesamlingen. Så att vi får inte hjälp av det, utan vi måste titta på noterna och gissa. Och därför kommer många av oss kanske att välja att spela de här låtarna på lite olika sätt. Jag tycker den passar jättebra, en G-dur polonäs som en snabb serra. Thank you.
Nu kommer en annan liten hopmixning mellan två låtar. En i A-dur som också finns i en notbok ifrån Fågelvik i Småland. Många av oss kallar den här just för Fågelvik och den går i A-dur och sätter vi ihop den med en polonäs i A-moll. Nummer 48 och 39 för er som är intresserade att gå in och titta. Thank you.
Jag har haft glädjen att under coronatiden sitta med näsan nedplöjd i gamla noter. Jättespännande upptäckter har väntat och jag har haft fantastisk hjälp av Ulla-Karin Liebert som strax kommer upp här. Hon har varit ett otroligt bollplank och otroligt bra på att forska fram spännande grejer och vi har haft många roliga samtal under corona. Och i det här arbetet med att försöka förstå Närkesamlingen så spelar vi nu en menuett som troligen inte har spelats sedan 1700-talet. Andra stämman var inte komplett så att jag har rekonstruerat den utifrån det material som fanns tidigare tidigare i den menuetten. Så att en menuett i G-dur. Som ni kanske märker så är barockinstrumenterna stämda en halvton lägre än de moderna. Så att vi spelar två till låtar. En menuett i B-dur som är en av Ulla-Karins absoluta favoriter. Och sen en kontradans, alltså danser där man dansade mitt emot varandra. Som heter Prins Fredrik. Och efter det så byter jag tillbaka och då får vi ställa om öronen igen till en annan tonart. Så först två stycken med barockfiol och cembalo. Thank you.
Nu tar Ulla-Karin fram ett ännu äldre instrument än fiolen. Ett instrument som står omnämnt i mycket av den litteratur som finns på 1700-talet som handlar om fester och sammankomster och bröllop. Nyckelharpan förstås. Så att vi spelar en menuett till, en menuett i G-dur som är rätt så kort så att vi turas om lite med melodin i den. En del av låtarna här i Närkesamlingen är väldigt tydligt fiollåtar. Man kan se det på sättet hur det är skrivet. Andra kanske rent utav har varit sånglekar, sånger, för skrivna för andra instrument. Och vi spelar nu ett set med två låtar, en väldigt vacker polonäs i A-moll. Den här finns spridd i olika notböcker från 17- och 1800-talet, både i dur och moll. Väldigt, väldigt vacker. Och så avslutar vi med en snabb serra som ni kommer höra. Jag kallar den för Hej tomtegubbar.
Jag nämnde i början om de namn som en del av låtarna börjar få i den här notboken. Vi ska avsluta med två stycken polonesser. Och den sista av dem är en glad fin sak i A-dur som kallas för galanten av oss här i Närke nu för tiden. Och det som vi spelar först är en jättefin gammal polonäs i E-moll som har det inom sig som många låtar från den här tiden har också. Den inneboende, en inneboende basgång. Och när jag och Carl Magnus har arbetat med den här så har jag skrivit en basgång till den här polonäsen. Och sen är han fri och broderar ut runt den basgången. Så att det är precis så som finns till exempel i Pachelbels kanon. En basgång som går, men här är från Närke. Ha en riktigt fin sommar och vi njuter av Närkesamlingen en stund till. Mm.